Okej, hej. Idag är ett nytt försök på Pac-Zone. Som är ett liknande spel som Pac-Man. Och jag tänkte att jag kunde börja nu. Och jag är egentligen tillbaka på YouTube. Jag har inte lagt upp så mycket videos för jag har känt att det har varit för mycket taskiga grejer som sätts. Jag har inte lyckats få upp. Men nu har jag börjat igen. Så där tänker jag att komma igång igen. Och jag tänkte prova det här igen. Vad har man gjort det här igen? Just det, var så. Oj, just det. Shit. Och ju strålande. Nej. Så. Det gick bra, vi provar nästa level. Så. Känns klara. Just den här kommer att vara enkel. Nej. Så, då var jag 1% klarad. Jag kommer inte ihåg hur långt det kom sist, men det är i alla fall bättre tror jag. Fick man inte gå in dit? Så bra. Mm. 80% klar på den med. Nu har jag 2 liv. Detta var inte så bra. Och 2% klara. Thank you.
klar på den med. Skulle vilja ta med. Försöker att undvika att dö här nu. Nej. Där klarar jag det. Där uppe har vi en glass som är så alla fryses till. Jag tar inga som där långa igen. Där dog jag. Nästan. Där. Och där. Dit. Nej. Game over. Okej, jag fick 700... Nej, 7501. Poäng. Jag klarar 65%, 80%. Och jag förlorar. Men ja, som sagt, jag är tillbaka på YouTube. Ja. Vad säger jag? Och jag hoppas att ni gillar videon. Och skriv gärna i chatten om ni tycker vad ni borde göra. Men i alla fall, tack för denna videon och hej då.